det är supercoolt. Och det är så skönt. Gud vad vi har slitit. Jäklar vad roligt det här är. Alltså det är helt fantastiskt. Ja det är det. Det var verkligen stående ovationer. De stod upp. Det var så häftigt. Ja, det var jätteroligt. Kom igen nu. Vad var det som gjorde tror du att tittarna föll för dig just? Jag tror det var det sista numret. För det var så in i bänken. Ja, alltså, kolla vad hon gjorde, bara hoppar ut och springer runt och runt i hjul och jag vet inte, du är så jäkla fantastisk. På 18 veckor hon bara går ut och bara... Jag tyckte det var ett jättevärdigt par som vann. De har gjort fantastisk dans genom hela programmet, så de är verkligen värdiga vinnare. Vi är jätteglada, jag och Annika, att vi kom på en andra plats, men vi hade jättegärna velat vunnit, men det räckte inte hela vägen fram. Det är bara att gratulera och lyfta på hatten för Tina. Är det gravöl eller firar ni andra platsen ikväll? Vi firar stenhård med skumpa. Kolla här. Tomme, får vi se dig skaka lite grann? Där fick ni.